här. Jag kan skrolla ner när den har nått något så här limiten. Jag fattar inte. Vem designade det här? Jag förstår inte. Alltså jag vill ha Agents of Mayhem men ändå inte. Alltså vad är poängen med en fucking glider eller vad heter när man inte ens kan använda den? Man kan använda den visst men typ nej, va? Jag behöver klicka för att dra. Vad är det här? Nej, jag trodde att musikgrejen var dålig att man måste klicka på den men fy fan. Oh my gosh. Vad gör jag med mitt liv? This city is really nice.